1349, och 49 lös ekonsystemet Ax plus 12 i lika med 11 och sen 69x plus 25 i är lika med 27. Exakt först. För A är lika med 33. Jo, ska vi säga. Så skriver vi då. Men jag skulle lösa den här med ekon, eh, substitutionsmetoden. Det är lite kanske enklare så vi titta. Om jag kanske minus, ne, minus Ax där, minus Ax där, så har jag 12y, är lika med negativ ax eh, plus 11. Sen dividerar man all med 12. Nu har jag min första. Eller min tredje kan man säga. Så i är lika med negativ eh, 33x dividerat med 12 plus 11 dividerat med 12. Det här är min tredje. Här är min första. Här är min andra. Eh, No kan jo egen da etan ian, e kan bor anvendaa 21, so i skriva ryog 21 har o dan. so i skriva ryog 69 x plus 2, bor i er 7 sahar, negative 33, x 12 dollar, kan man kan hwefer enkladan, los 11, 11, 12 dollar. eller lika med 27. Jo, Den här kan man förenkla med tre. Så får jag fyra där. För jag kanske det är ingen betydelse. Vi inte i den än så länge. Så har vi 69x plus 25 gånger 33 Sen vänder vi in räkna. 25 multiplicerar med 33 så får vi negativ 825. Så tar jag bort där då negativ 825. 12 delar Sen adderar vi med 25 multiplicerar med 11 så får vi 275. 12 delar är lika med 27. Så om vi multiplicerar allt den här med 12 nu då. Kan man 275 dividera med 12? Det går inte än, okej. Okay. Eh, mm? 9 plus 5 14, nej det går inte det här. Okej. Okay. 12, 69 gånger 12. 828 x minus 825 och det finns x där också, förlåt. 25x plus 275 är lika med 27 multiplicerat med 12 så får vi 324 4 Och så ser ni här, vi har bara 3 x. Om vi har negativt 275 där, negativt 275 där, så minus 275 så får vi 49, är lika med 49. Dividerar jag med 3, dividerar jag med 3, så x är lika med 49 tredjedelar kan jag använda. Dividerat med tre, det går inte. Nej. Eller 16 och en tredjedel, står där. Mm. och Då kan jag använda trean och då. Så skriver trean där. Så löser jag i eller lika med negativ 33 12 delar. Multiplicera 49 tredjedelar plus 11 delar. Så om jag tar den här och den så får jag 11 så får jag 1 där. Så i är lika med 11 multiplicerat med 49 så får jag 539. Negativ alltså. Negativ plus 11, 11. Och Sen vi har samma så kan vi använda det. Minus 11 där så får vi 528. I är lika med 528 negativ 12 där. Dividerat med 12. Så får vi 44. E är lika med 44. Så läste vi den nu. Eh, x som är 49. Det här är negativ Förlåt. Nej, ni ser inte det. Så kanske det är Negativ. Och y 49 3 12 dollar. Äh, och i är lika med negativ 44. Kanske är det bäst också nu att omvandla den här till k-form så att ni ser. Så om jag kanske gör nånting här. Nu har jag fått plats och sen tar jag en annan penna. Så har vi här 69 x plus 25y är lika med 27. Eh, och sen ska vi titta minus 69 där, x. Minus 69 där, x. Så har vi 25 i lika med 27 minus 69 x. Dividerat med 25. Dividerat med 25 allihopa där. 25. Så i är lika med den där med då. 27 25 delar minus 69 x 25 delar. Jag skulle skriva k1 här Därför att vi skulle förklara geometriskt ja. eh, senare. Vi kommer att behöva den. Så K1 är negativ 33 dividerat med 12. Så får man eh, negativt 2,75. Och k2 E, får man 69 dividerat med 25 så får man 2, negativ också, 2,76. Vi skulle jämföra sen, senare med den andra, men jag tar till nästa video.